Färdiga! In! Patron ur, kontroll av vapen. Klart, hölstra. Ja, klart. Nej, det funkar inte att köra den så. Du fick två klick. Men du hann med, du matar runt va? Ja, fick men minst en till. Man träffar ju inte när man gör så. Ja, då kan vi markera. Ja, värdelöst. Ja, kanske om jag har tur. Räknas det där tror jag.